I Torben och Kirstens dödsannons stod det att de på grund av svår sjukdom valde att lämna livet tillsammans. Deras dotter, Hanne Olsson, väljer att berätta av en speciell anledning. På något sätt vill jag rättfärdiga mina föräldrars rätt till sin egen död. Mm. Jag tycker man har det. Jag tycker det är en rättighet. Vi har så många andra rättigheter i här i landet. Och då tycker jag att det är en viktig fråga. Att man ska ha rätt till det. Jag har alltid tyckt. Vi har pratat om det innan också. Jag har nog alltid haft den åsikten att den dagen jag inte kan mer eller inte orkar mer eller inte vill mer. Så tar jag mitt liv. Och det, när det sen väl började närma sig och bli aktuellt så var det väl lite jobbigt. När man plötsligt stod faktiskt inför att nu är det så. Då var det lite svårare kanske. Men om man sen så. Alltså de försökte 4 gånger. Alltså pappa hade väl kanske egentligen inte behövt dö. Han hade gått igenom någon bypass och han hade haft en hjärnblödning. Men han ville ju inte mer. Det hade vi nog så att acceptera. Men han blev jättearg på oss och vi hade lång tid på oss att gå igenom det. Och han sa, jag bestämmer väl själv över mitt liv vad jag vill. Och vi accepterade det till slut att han också ville. Mamma var svårt sjuk i cancer. Hon fick ju malignt melanom för 5 år sedan. Och sen började hon ju få metastas och sånt där. Och det för omkring kanske 2 år sedan. Och sen så, ja, sen har det bara varit förfärligt. Jag tror inte hon hade levt en månad till. Nej, inte ens det. Tror jag faktiskt inte. Hon ville inte in och dö på ett sjukhus och ligga där med morfin och slanga och tappa sin personlighet och kontrollen över sitt liv. Och det förstår jag. Första gången de försökte då kördes de ju in med ambulansen och allt sattes in och de överlevde och kom hem och när man gick en vecka på det igen. Mamma vaknade själv på morgonen då och pappa var medvetslös och körde om in han och han kom hem igen och sen 3:e gången så var det också pappa igen som blev sjukast och då höll han på att dö. Och alltså jag kan ju tänka dig den ångest när de vaknade upp och förstod hon inte var döda. Det var ju förfärligt. Det var riktigt förfärligt. Man tror på det att imorgon i alla fall så det tar slut och sökte de igen där 4:e år. Och det var skönt för dem. Vad hade det betytt för dina föräldrar ifall aktiv dödshjälp hade varit lagligt? Mycket. De hade ju fått lov att dö i lugn och ro. Slippa gå igenom detta ångestfyllda. Och få ta det här beslutet en dag när man hade velat sagt nu. För det gjorde de ju också. Det gjorde de ju egentligen själva också. Men få ta det här beslutet kanske tillsammans med hemsjukvården och någon läkare. Och fått lov att dö hemma i sina sängar. Och det hade ju betytt mycket. Tänk att vi var död på det sättet.